Ja, Johanna, du pratar ju om att museerna nu behöver gå mer mot att se på människorna som kommer till museet som deltagare snarare än besökare. Hur tänker du att den här processen ska gå till för museerna? Jag tänker ju att man ska börja på den helt mest fundamentala nivån. Det är att man föreställer sig att man är en besökare. Och då, så börjar, man ju, då börjar ju processen dels någonstans i hemmet och man kanske vill höra talas om det här museet och att det pågår någonting där som man gärna vill känna sig lite inbjuden till. Och så vill man göra beslutet att komma iväg, det vill säga det ska kännas värt. Man måste bygga upp en förväntning. Man måste veta hur man rent praktiskt tar sig dit. Det här är många ändå rätt duktiga på. Men här tror jag också att det finns ganska mycket att vinna. Sen när besökarna väl är på museet, då uppstår ju liksom nästa nivå av problem där museer ofta inte är kanske alltid bäst. Och det är det att man ska komma ihåg att museibesökare inte bara civiliserade andliga varelser, utan vi har också fysiska kroppar som har massa olika behov. Man behöver kunna dricka vatten och köpa mat, och det får inte kosta 50 kronor att dricka ett glas vatten. Och man måste kunna gå på toaletten alltid när man har behov för det, man ska kunna hitta dit och så vidare. Att det finns ganska mycket så fundamentala saker rent fysiskt som behöver vara på plats. Och sen följande nivå är att man behöver känna sig välkommen och bekräftad när man är där. Man behöver fatta vad som pågår och vart det är meningen att man ska gå och känna att man själv är en sån person som är välkommen i den här miljön. Och där kan man jobba aktivt med design. Och tyvärr kommer jag inte in så mycket på vad personalen kan göra. Men det är ju det viktigaste och det lättaste momentet. Det är ganska svårt att flytta på väggar och det är till och med lite svårt att sätta upp skyltar. Och det är aldrig säkert att skylten är exakt på den platsen där folk liksom behöver informationen. Men man kan ju ha en människa som går omkring och är uppmärksam på vad som händer. Och det kan kännas som otroligt slöseri med högutbildade resurser att ha museianställda i en situation där de också behöver vara bara liksom medmänniskor för besökarna. Men det kan öppna väldigt mycket för samtal och möten som handlar om själva innehållet. Så att jobba med en design som tänker på det fysiskt grundläggande till att börja med. Du pratar också om att designa den sociala miljön. Hur definierar du social miljö? Den sociala miljön är det handlingsutrymme, det regelverket som kontrollerar hur människorna relaterar till varandra i ett rum. Vilka roller de har till exempel och vem som har tillgång till de olika rollerna. Vad som är tillåtet rent som rent beteende och vem som bestämmer vad som är tillåtet. Vilka är experterna på ett museum till exempel, så är det ju dels personalen men också då de besökarna som är där ofta, kanske ofta som har medlemskap eller som har gått där i årtionden. Så det är en sån expertgrupp. Och det är okej, alla behöver inte vara experter, men alla behöver känna att den rollen som de har någonting att bidra med, eller åtminstone är välkommen. Och det finns intressanta upplevelser att hämta, även om man inte har en traditionell hög status i den här miljön när man kommer dit. Vad är en bra museiupplevelse för dig? Jag tänker ofta på att museer är så otroligt duktiga på att jobba med dagisgrupper. När man jobbar med dagisbarn, oavsett om de är 3 eller 6 år gamla, så tänker man så här, okej, de orkar inte så länge, de behöver kissa, och det är liksom en hel infrastruktur med det där. Förlåt att jag pratar om det här hela tiden förresten, men det är så himla viktigt. Alltså man kan inte låta bli att designa för det bara för att det är pinsamt. De fattar inte alltid, de har inte förkunskaper, men man förstår att om man bara pratar på ett språk som de här dagisbarnen förstår, då kan de få så otroligt mycket museikompetens att när de kommer tillbaka med sina föräldrar så är det de här barnen som får vara experterna, som får visa vad allt är och hur allt fungerar och sådär, och berätta om utställningarna. Och det här, den inställningen kan man ju ha med alla besökare. Det är bara det att om det är en grupp pensionärer eller om det är en grupp liksom 30-40-åriga kulturarbetande kvinnor, så vissa vokabulärer man använder är lite annorlunda och så här. Men man ska tänka på det precis på samma sätt, tänker jag, som man närmar sig dagisbarnsproblemet. Så ska vi säga så här, men hur kan vi integrera de här kulturarbetarna på det här museet utan att de skapar en massa problem? Och en typ av problem som de kan skapa är genom att vara utestängande mot andra grupper av besökare till exempel. Okej, men hur designar vi miljöer där det inte händer? Och det kan man göra på olika sätt. Så ett mer inkluderande och deltagande museum genom att verkligen se människan. Exakt. Tack ska du ha. Tack så mycket.